lite Newton. Newtons vagga. Ja, ja. Eller var det Newtons vagga? Mm. Var det inte han som fixade äpplet på trädet? Eller fixade äpplet? Det var ju inte hans äpple, men det var han som kom på äpplet med trädet. Du menar gravitation? Ja, Isaac Newton. nej. Alltså, han är... Det var ju kul. Jag men släpp det där. Släppte du för fan, Toppe? Du är jävla barnslig, du. Sluta alltså, då! Alltså, man kan inte slippa det. Alltså, han hamnade av fan ingen humor. Alltså. Nej. Vad fan, jag tappar i koncentration. Ja, jag vet inte fan vad jag gör. Det var massa prickar och sträckar överallt. Jag fattar inte vad jag gör. Ja, visst, nu kan jag få vad jag vill få med. Du sa att det var en bra idé att spela in där på natten. Jag tänker ta... Nej, det var så här för lite saliv i munnen så att man blev så gaskratt. Så jävla svårt att koncentrera sig. Alltså i samband. Du ska alltid vara så jävla jobbig. Jag måste in i min controller här så jag får något gjort. Alltså. Jo. Ja, du borde då kontrollera situationen. Röd ska jag åt, så. Det där jag fan ta redigera ihop som ett enda segment och skicka upp extra kanaler. Det går till den. Jag är helt slut nu. Jag är en energidipp. Åh fan alltså. Oh, de här måste vara långsammare. Dra ner till två. Ja, det här kommer vinna nu.